Dagens outfit featuring jättefin bakgrund. Den här är köpt på Sellpy, även det här linnet jag har under. Sen kjolen har jag köpt på Lager 157 för jättemånga år sedan. Och sen har jag mina Birkenstock. Snart så kommer vi kunna bära ner alla de grejerna som står här bak. För att balkongen kommer typ bli färdig idag. Alltså min look blir inte bra. Kolla, den är mycket... Alltså den är ju typ rak jämfört med resten av håret. Jag behöver klippa den. Så det ser lite roligt ut. Men skitsamma. De här lockarna kommer ju säkert gå ur håret på 5 sekunder ändå. Så... Man känner redan ut att det kommer vara en jättevarm dag. För jag svettas redan som en liten gris. Vi ska åka till Mölle. Min klämma håller på att ramla av. Och det kommer nog vara lite dåligt ljud i denna vloggen, men min muff på kameran gick ju sönder. Sen har jag försökt laga den och sen har hon bara fortsatt gå sönder. Sen så gömde jag den, för att jag vet att katterna tar allting. Men de har hittat den. Och nu vet jag inte var den är. Så nu får vi köra utan... Nej, men där var inget gott. Där var den. Så nu får vi köra utan muff och då blir det om det minsta lilla blåst och sånt här så fuckar hela ljudet. Jag har beställt en ny. Jättesvårt att hitta. Jag trodde det skulle finnas överallt. Det gjorde det inte. Den skulle nog komma ikväll. Men... Oj, det var sant. Ja. Och jag tog en sån Amazon Prime-leverans. Har du Amazon Prime? Nej, men jag fick ju betala för leveransen. Vad kostar det? 69 kronor. Du vet om att du kan köpa Amazon Prime för 50 spänn. Ja, men då måste jag säga upp det sen och sånt skit. Då orkar inte jag hålla på med. Men då hade du ju svårt pengar. Ja, men jag hade glömt det Sebastian och så hade jag bara haft Amazon Prime utan anledning. Så nej tack. Den här har redan ramlat ut. Jag består inte så nära kanten. Vi kollade runt lite i hamnen. Sebbe pekade på en val, eller vad var det? Så jag trodde det var en säl, men det var nog inte. Nej. Nu ska vi till krukmakeriet och äta. Direkt när vi kom innanför dörren så kom jag på att vi skulle ju stanna på Biltema på vägen hem och köpa en knipsare. Så jag behöver ge mig iväg igen och handla den. Men innan dess så ska ni få en liten haul. Vi var ju på Mölle Krukmakeri och åt. Och de har ju en butik där de säljer saker som de tillverkar där. Och man kunde se in så här också i själva krukmakeriet där de gör alla grejer. Och jag har varit en liten spekulant på att köpa någonting där. Så det gjorde jag. Det blev en liten mugg. Så här har vi. Jag valde en sån här typ vit beige
Perfekt till mitt morgonte eller morgonkaffe. Ska slå in den. Och sen så när jag handlade så fick jag också en sån här ett vykort heter det. Jättefint också. Där det står Mölle Krukmakeri och jag blev så glad när jag såg att jag fick ett sånt här. För att det här är perfekt för att då kan jag klistra in den här. Jag kan jag ska typ klippa ut det här så jag kan också klistra in i min Young Journal. Och sen så har jag tagit lite bilder och sånt nu när vi var iväg som jag ska skriva ut och också klistra in. Plus lite kvitto och så här så jag fick ihop massa grejer som jag kan ha i min lilla dagbok. Alltså kolla mina lockar, de är typ helt borta redan. Hur får man då hålla? Nu är det dags här igen mina kära vänner. Jag ska bygga. Det får bli lite paus i bygget nu för färgen behöver ju torka lite. Men min lilla kompis så ska hjälpa till att hålla när jag ska skruva och sånt här. Han är på bio. Eller han gick precis. Han Madoleon ska se på Deadpool. Jag sa att jag ville inte följa med på det. För att jag tycker de filmerna är så jävla dåliga. Så jag vill inte sitta i flera timmar på bio och se den filmen faktiskt. Så jag är här hemma. Men alltså nu är det nära att det här blir färdigt. Den här biten ska upp. Och så ska vi ju sätta fast det här nätet uppe på. Och sen är det liksom helt färdigt. Efter det så kan vi liksom öppna och släppa ut katterna. Då kan de få vara där ute. Sen så ska jag ju måla insidan av stängslet också. Ja, alltså det är ju inte liksom bråttom med det. Så att det här, ja, det kommer att bli färdigt för att liksom öppna upp ikväll. Sen nästa steg är ju att ta upp utemöblerna. Och utemöblerna som vi har är byggda av pallar. Så jag har tänkt att jag ska måla samma lasyr som jag gjort på allting där ute. På dem också. Så att de liksom tålar att stå ute i regn och sånt här. För vår förra balkong är inglasad. Så där behöver man liksom inte bry sig om sånt. För att där kom liksom aldrig in något regn eller liknande. Men eftersom det här liksom är utomhus hela tiden. Och vi är högst upp och har liksom ingenting över oss. Så kommer det ju regn konstant. Så jag vill gärna liksom lasera allt trä som ska vara där ute så att det har lite längre hållbarhet. Utemöblerna tar ju upp väldigt mycket plats i vårt förråd. Alltså där är proppfullt, där är så mycket grejer. Vi får inte plats med någonting mer. Men när de har kommit ut och vi liksom har dem där så finns det ju plats till allting. Så det ska bli så skönt att liksom få ut dem där ute och kunna få bort allt skit som liksom så står överallt i lägenheten. Som inte ska stå framme. Liksom hela den här väggen här kommer ju bli helt ledig. Och i vårt gamingrum är det hur många flyttkartonger som helst. Så det ska också bli jätteskönt att liksom få ner dem. Kunna vika ihop dem och få ner dem. Och sen har vi ju även här bakom soffan. Här ligger ju liksom alla kuddar och sånt till utemöblerna. Så här är ju också massa skit som liksom ta upp jättemycket plats.
Ska du testa gå ut? Kom här, Siri. Jag kommer. Det är spännande. Första stegen ute. Oj, oj, oj. Var är du? Var är du någonstans? Nu är allting väldigt läskigt här ute. Oj, det där var inte så bra. Här står lite färg där. Det vill jag gärna inte att de ska få på sig. Det blir roligare för dem sen när vi har mött någon, för då kan de ju liksom se ut här. Nu är det ju ganska avskärmat här. De kan ju hoppa upp på den pallen. Ska du hoppa upp på pallen, Siri? Ska du hoppa upp? Siri! Hoppa. Det är bara hon som har vågat se ut. Selma! Ja, mycket spännande det här. Nu är Selma på G här också. Se om hon kanske kan komma ut. Om hon vågar. Det gör hon nog. Siri ger mig mentalt stöd. Oj, vad kul. Oj, oj, oj. Ja. Alltså jag är på jakt efter en roller för att jag hittade en häromdagen. Och så la jag den någonstans för att jag skulle kunna använda den till att måla staketet här. Eller stängslet. För att den rollen som satt på som jag använde innan, den hade typ torkat in helt så här. Så att den gick inte så bra att använda. Jag ville att det ska bli bra på insidan. Men nu kan jag inte hitta den här jävla rollen någonstans. Är det kul? Är det kul här ute? Yay! Oj, vad kul. Jag måste sätta för spikarna där för att de sticker ut sådär, så jag måste sätta något mjukt på så att de inte stöter in i dem. För hon här ska alltid stryka sig med grejer. Siri. Jag har verkligen letat överallt efter den här rollen, men jag hittar inte någonstans. Så jag får ge upp på det där. Och så får det bli morgondagens projekt. Jag får köra till Biltema och köpa en ny roller helt enkelt. Det hade bara varit väldigt skönt att få målat idag, för då hade det kunnat torka över natten. Siri tröttnade ganska snabbt på att vara här ute, men efter att Selma gick ut så har hon varit här ute hela tiden. Oj, vad är det, Selma? Är här en duva? Är här en duva? Nu innan nätet i taket liksom har kommit upp så vågar jag liksom inte lämna dem ensam här ute. Ifall de skulle få för sig att klättra. Så kommer de ju över. Inte för att jag tror att de hade gjort det. Men ändå. Men sen så kommer vi ju liksom så här kunna ha öppet här under dagen när vi är hemma. Och så kan de liksom vara här ute själva även fast vi är där inne. För de kan inte komma ut någonstans. Men typ så här, om vi ska åka iväg och inte är hemma i lägenheten så kommer vi ju självklart inte ha öppet. Men det är ju inte så ofta. Det är typ alltid någon hemma och då kommer de kunna gå ut här och vara här. Och som sagt, som jag sa innan, så kommer det bli roligare för dem sen när möblerna är här. För då kommer de ju upp den här biten så att de liksom ser över vindskyddet. Så att de faktiskt kan se vad som händer där nere och titta på fåglar och allt sånt där kul.
Nu kom min leverans här. Jag har ju tagit sönder min sån här muffgrej till mikrofonen på kameran, som jag sa innan. Så här panikbeställde jag en igår. Och som jag sa innan, alltså ingen säljer en sån här. Jag tänkte så här, men det är en sån här grej som den gick sönder jättelätt. Och det känns också som det är en sån här sak som folk tappar hela tiden. Så det borde vara enkelt att hitta en ny till kameran. Men nej. Alltså jag kunde inte hitta någonstans mer än på Amazon, och då fanns det bara en artikel, så det var inte så att jag kunde välja och vråka. Så den här var ganska dyr. Jag ska vlogga imorgon också, och jag bara, alltså jag vill inte så här förstöra två hela vloggar med att det typ blåser och ni inte kan höra vad jag säger. Och imorgon ska jag liksom till stranden också. Så jag tog sån här snabbleverans liksom. Jo, den var jättemjuk. Så nu förhoppningsvis så blir det bra. Ska vi testa? Ta bort den. Så vi sätter på den. Så sitter den liksom med muff på kameran. Här är delen som jag har. Sen har ju katterna gömt den andra delen någonstans. Så jag kommer ju säkert hitta den. Och så kan jag försöka laga den igen. 50 gånger typ. Men då har jag i alla fall två. Ni kan se här i spegeln. Det är liksom den här vita muffgrejen som sitter på, som liksom, ja, men tar bort om det blåser eller liknande. Nu behöver jag köra till Söder, för jag ska möta upp gänget efter bion, och så ska vi äta tillsammans. Tänkte egentligen jag skulle ta bussen, men leveransen kom så himla sent, så jag, ja, om jag tar bussen nu så är jag fram om typ 40 minuter, och ja, bion är färdig typ nu. Så jag får köra dit. Bebisbojaren. Nu ska Sebbe få se här. Och det blir Ebbe. Han blir skitbra. Du har inte satt upp den där. Nej, men vi måste sätta upp nätet först ju. Ja. Den är vit nu, varför? Ja. Ja, men det skulle du kanske hålla på. Nu är det där lite i vägen. Den har fastnat överallt, så det är snart rätt. Klockan har hunnit bli, ja, 10 ungefär. Så vi vill inte fortsätta. Vi behöver sätta dit en bräda till ovanför dörren. Det låter ganska mycket, så det kändes inte så bra att göra det vid denna tiden. Så det får faktiskt vänta till... mygg. Det får vänta tills imorgon. Vi var även jätteduktiga och gick och slängde två stycken kuddar till våra utemöbler. För jag har haft dem där ute, för jag har suttit där ute innan. Och sen så regnade det så himla mycket, och sen så låg de där ute utan att torka. Så de hade möglat. Så vi slängde dem. Båda så jag sitter här vid dörren nu och vill gå ut. Lyckat! Vet ni vad jag hade i mitt hår hela tiden när jag var iväg och åt på Max? En sån här liten pappersbit från paketet som jag öppnade. Den satt fast i mitt hår med en tejpbit, så jag har gått runt med den hela tiden. Så fint! Fan, klockan han blir så himla mycket nu. Jag ska typ ligga i sängen nu och sova. Eller läsa min bok. Mitt hår är hemskt nu i alla fall. Alltså det är ju så jävla hög luftfuktighet. Så mitt hår blir ju bara ett enda stort frissigt. Ja, helvete. Jag använder bara så här repet till min morgonrock. Och sen så använder jag en sån här rulle som jag rullar upp en liten del av luggen i. Och så har jag liksom det här bandet igenom. Sätter det så här, så rullar jag liksom håret runt om bandet. Så att det är så här. Och det är faktiskt ganska bekvämt också att sova med det, för att den här är inte så tjock. Så att jag kan liksom ligga och sova på sidan också, även fast jag har det här i håret. Så jag känner typ att det är det bekvämaste sättet när man sover. Jag kommer inte visa hur jag gör, för jag måste tvätta av mitt smink, jag ska duscha.
Ja. Så ni får ingen tutorial helt enkelt. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg här på kanalen. Hejdå!